det var möjligen med viss lättnad som Sverige igår vann över Slovakien efter en första halvlek som inte såg något vidare ut. Men med den här segern i bagaget så ser chanserna för Sverige att gå till åttondelsfinal stora ut. Och Olof Lund, du befinner dig i Sankt Petersburg. Expressens etta, Jesp, yes. Aftonbladet, vrålbra. Hur analyserar du gårdagens match? Ja, men första halvlek var ju plågsam, påminner om Sveriges hemska match i EM 2000 mot Turkiet som då blev utsedd till mästerskapets sämsta match. Andra halvlek var ju mycket bättre och man gjorde det här viktiga målet. Men det är ju lite känslan, är glaset halvfullt eller halvtomt? Det är ju fantastiskt med 4 poäng på 2 matcher, men spelet hackar ju om vi tar bort Alexander Isak som imponerar. Ja, Emil Forsberg satte straffen, men det vi snackar om är ju Alexander Isak. Hur bra var han? Nej, men han var ju fantastisk. Han var ju bra redan mot Spanien och han var ju ett internationellt genombrott. Man märker liksom Gary Lineker och andra uppmärksamma honom och så. Han visar ju ett spel som är helt otroligt och Janne Andersson sa ju till och med på presskonferensen efteråt att han är given. Och det brukar ju Janne Andersson aldrig säga. Ja, men Kulusevski fick ju inte komma in och spela på grund av att Isak var så bra, va? Ja, lite så. Plus att han ju med covid så har man någon slags sån trappa att man inte ska spela för länge. Så han skulle bara haft 15 minuter och då vill han inte ta av Alexander Isak. Det kan man ju förstå när man ser den här räden. Man önskar ju bara att det hade gått i mål. Det hade ju varit ett klassiskt svenskt landslagsmål. Ja, och den här åttondelsfinalen, är den säkra nu? Ja, det ska otroligt mycket till. Det är ju spännande ikväll, Spanien-Polen. Där vill man nog helst att Spanien vinner. Och då är det egentligen öppet. Då har Sverige alltid egna händer och fötter inför sista omgången här i Sankt Petersburg mot Polen. Där man avgör om man betar 2 eller 3, om man ska till Glasgow, Köpenhamn eller Budapest alternativt Sevilla. Det är många alternativ fortfarande, men det ser ut att bli mer spel. Ja, och Hanna Marklund sitter här med mig här i studion. Lättad eller jublande glad idag? Ja, men rätt jublande glad ändå. Det är klart att det var lite jobbig första halvlek, det får man ju säga. Att det kändes som det hack om, får inte riktigt till spelet. Så att, ja, vad berodde det på? Ja, men det verkar vara blandningar. Det är både att det inte riktigt pressspelet är lika bra som tidigare. När man är nära, och annars har ju Sverige varit nära varandra och så fram i press och vunnit mycket boll och kunnat ställa om på det. Inte riktigt att det sitter heller, och det påverkar anfallsspelet också. Att man inte riktigt hamnar helt rätt. Ja, vad kommer hända mot Polen då, tror du? Ja, men jag tror ändå att vi ser ju ett Sverige som är i en... Man är på väg uppåt och självförtroende ger ju det här. Alltså att det ger ju. Man har ändå tagit poängen. Man vet spelmässigt kan det bli mycket bättre. Men vi ser spelare Alexander Isak som är i stor form. Det är också helt avgörande. Så jag tror att det ändå är ett ganska gott självförtroende hos Sverige. Ja, de är inte kvar i Sankt Petersburg. Olof Lund är också på väg hem här. Hur laddar de om egentligen? Ja, men jag tror att det är skönt att komma tillbaka till den vanliga vardagen där de har varit och ladda upp. Det blir igen lite avslappnat och så åker man ner igen när det närmar sig match. Och det är då den här riktiga laddningen kom. Och det är jätteviktigt, vi pratar om stämning i svenska laget, att emellan matchen att verkligen så här, slappna av och kunna må bra och ha trevligt tillsammans. För det är ju en stor anspänning, matcherna. Och Janne Andersson och hans spelstrateger, taktiskt, vad är det de liksom spanar på just nu? Ja, men taktiskt, jag tror att det är att man vill ju få igång ett annat anfallsspel. Man är väl trygg ändå i försvarsmässigt, men att kunna äga bollen lite längre, att man blir tryggare. Nu hänger du ganska mycket på Alexander Isak. Mm. När han får bollen och med hans potential, att han nu har kunnat avgöra nästan på egen hand, ta sig förbi, skapa lägen där han har varit riktigt briljant. Vilka andra spelare måste kliva fram lite mer, tycker du? Ja, men Emil Forsberg är viktig i anfallsspelet. Han ska ju vara lite den här nyckeln, den som är kreativ, som ska ha mycket boll och kunna sätta Isak i ännu bättre lägen. Så Emil Forsberg, och jag tror att hans straff nu kliva fram i det där läget, det är klart det är mycket press att sätta den, och på det sättet han gjorde, det kom också att ge självförtroende. Ja, det var snyggt. Det var otroligt snyggt. Jag fattar inte hur de klarar av det där. Nej, faktiskt. Inte jag heller. Inte ens du. Ja, Olof Lund, alltså, egentligen spelar det någon roll hur det går mellan Spanien och Polen? Det kan väl bli bra för Sverige vilket som?
Nej, det är lite en rysare om om Polen plockar poäng mot Spanien, om de spelar oavgjort. Då åker Polen till matchen mot Sverige och vet att slår de Sverige så kommer de upp på samma poäng som Sverige, men går förbi Sverige på inbördesmöten. I UEFAs turneringar som EM är det alltid inbördesmöten. Därför är det bättre att Spanien spelar bort Polen så att Polen inte har något att spela för. Även om det gör det svårare för Sverige att vinna gruppen. Men då är det mycket större chans att Sverige tar andra platsen. Ja, och kan vi ana någonting om vem det blir i kvartsfinalen redan nu? Ja, det är, om man blir tvåa så blir det troligtvis Tjeckien eller Kroatien. Det blir tvåan från Englands grupp. Vinner man gruppen så får man en grupptre och det är en av fyra grupptre och det är för svårt att spekulera i nu. Skulle man trilla ner på tredje plats kan man antingen få Belgien eller Nederländerna. Mm. Ja, är du laddad inför onsdagen då? Ja, men såklart. Nu hoppas vi att det kan vara ganska bra svensk läge så att det känns som att de bara spelmässigt kan komma igång ännu mer.